Trafikaktiebolaget Grängesberg. Oxelösunds järnvägars före detta trafikchef Bertil Isaksson på vändskivan utanför lokstallet i Grängesberg. Malmtågstrafiken inom Tgoj har lagts ner och en sista tur för allmänheten i ett blandat tåg anordnades. Svenska järnvägsklubben var anordnare. Fotograferat 1990. Fotograf Ragnar Eriksson. Pensionärer från Trafikaktiebolaget Grängesberg, Oxelösunds järnvägar. Från vänster, Bo Åberg, Gunnar Eriksson, Henry Halvarsson och Olof Fredriksson. Två stinsar, en lokinspektor och en trafikmästare. Fotograferat 1990. Fotograf Ragnar Eriksson. Börje Olsson på Trafikaktiebolaget Grängesberg, Oxelösunds järnvägar vid ställverket på Grängesbergs malmbangård. Fotograferat 1990. Fotograf Ragnar Eriksson. Vi över gruvsamhället Grängesberg. Konsert och kulturhuset Kassels donation i mitten av bilden. Bilden är tagen från centralschaktets tak. Fotograferat 1990. Fotograf Ragnar Eriksson. Vi över Grängesbergs gruva. Fotograferat 1990. Fotograf okänd. Bild inifrån ställverket vid Grängesbergs malmbangård. Fotograferat 18 januari 1990. Fotograf Tommy Larsson. Närbild på ställverket vid Grängesbergs malmbangård. Fotograferat 18 januari 1990. Fotograf Tommy Larsson. Ställverket vid Grängesbergs malmbangård. Fotograferat 18 januari 1990. Fotograf Tommy Larsson. Vägport vid Grängesberg. Fotograferat 10 juni 1998. Fotograf Bengt Spade. Vägport i Grängesberg under järnvägen mellan Kopparberg och Ludvika. Fotograferat 10 juni 1998. Fotograf Bengt Spade. Glöm inte att prenumerera, gilla och klicka på ringklockan så att du inte missar någon video på den här YouTube-kanalen i framtiden.